Filip Nosby, 1373. Stämmer. I mindre än optimala förhållanden, så kan man säga. Ja, det är, jag ger mig själv ett godkänt plus under omständigheterna. Det var först och främst att säkra poäng till laget och i andra hand resultatet här. Men ändå ett ganska hyggligt lopp och som lovar mer. Mm. Absolut. Och vad är det bästa med att tävla under de här förhållandena? Ja, man blir härdad. Blir det så här på VM så har jag gjort det en gång innan i år. Då. Kanske lite jobbigt för amerikaner och jamaikaner som är vana vid sol och 30 grader. Precis, och äntligen upp och tävlar i landslagsress i den kungliga huvudstaden. Ja, jag long overdue. Jag hoppas det blir fler här. Det är väl Finnkampen som står på dörren sen att köra här uppe. Jag gillar den här arenan och den är intim samtidigt som den är, har charm och historien också med sig. Så fler tävlingar på Stockholmsstadion. Och sista frågan då, det är en sak som jag alltid har undrat varje gång jag ser dig. Du har Sveriges absolut största vader. Ja. Vad beror det på? Det är, jag har tyvärr ingen hemlighet. Det är bara gener. Bra gener. Då får vi hoppas att de bra generna ger dig bra förutsättningar i VM senare i sommar också. Yes. Tack så mycket.